I den här uppgiften så ska jag rita grafen till den här funktionen. Så jag trycker på menyval 5 här. Och så sätter jag in den x upphöjt till 2 plus 3x minus 1. Sådär. Och så sen så tittar jag på Shift V Window. Trycker på standard för att få standardfönstret. X och så sen väljer jag Draw för att rita upp. Och då får jag grafen som ser ut på det här sättet. Så där har jag grafen till funktionen.